Nej, det kan man då finnas. Mm. Nej, det kan man då finnas. Är du det? Är det? Ja, det tycker jag du. Jag tycker du ser kammad ut. Tack. När började du träna aikido? 1969, på hösten. Ja. Vad var det som gjorde att du valde att träna aikido just och inte någonting annat? Det var för att jag blev så misshandlad i judo. Så det var bättre med aikido? Nej, egentligen var det så att jag tränade judo 8 år innan. Och sen så fick jag se en väldigt rolig uppvisning på Stockholm med Olan Jängders som gjorde på scen, och jag hade aldrig sett aikido förut och tyckte att det var lite magi över det hela, detta med att de lätta handledsrörelserna, och folk flög som aspfrön i väggarna, va? Så att det var lättheten egentligen, va? Och vad var det som gjorde att du fortsatte träna? Det var väldigt god gemenskap också, men det var också fascination av själva konsten i sig. Och det var ju att Tomita kom hit, som gav själ och anda åt en stridskonst som jag tyckte var fantastisk. Som inte jag sett förut. Jag har sett lite grann av karate och det har lite blandat allting. Och jag höll på med judo 8 år, som jag sa. Men aikido var nog det mest eleganta jag sett. Hur ofta är du på dojon och hur ofta tränar du hemma? Kan du berätta lite om? Jag tränar på dojon nu för tiden 1-2 gånger i veckan. Har träningen. Och sen så hemma tränar jag rätt väldigt ofta, de flesta kvällarna faktiskt. Men i Spanien är jag ganska mycket tränar faktiskt varje dag. Utomhus med vapen och gummiband och sånt där. Och tänker på det hela. Så kan du berätta någonting om vad aikido har haft för betydelse i ditt liv? Ja, jag fick en dotter exempelvis som började syssla med aikido. Som var väldigt trevligt. Nej, men aikido är ju någon form av, det går inte förklara, utan det är någon form av ett personligt förhållande till livet i sig, va? Och sig själv. Man, det blir en brännpunkt mellan livet omkring sig själv. Vad har du haft för aikido-inspiration? Vilka är förebilder och inspirations? Personen har du haft inom aikido? Jag vet inte. Jag tycker det varierar väldigt mycket. Jag tycker att aikido i sig själv är fantastiskt. Sen så är ju livet gamla och sen säger jag aldrig träffat och sen säger. Hela hans, vad han säger och kan han förmedla och kan han visa är väl inspiration nog, tycker jag. Sen så har jag ju en massa ett antal väldigt kompetenta elever som är väldigt kända, och alla har ju snappat upp något av och som säger förmedlade, va? Och har tolkat det på sitt sätt, och alla har en huggsexa på är sanningen egentligen där, men att jag går nog gärna tillbaka till att titta på gamla och som säger. Du har varit en stor inspiration för väldigt många människor, inte minst under din år på Göteborgs aikidoklubb. Jaha, tack. Är det någonting som du kan se har varit utmärkande för ditt sätt att undervisa som du tror kan ha haft stor betydelse? Jag tror att lite grann en av vad jag hört säga att det är egentligen glädje. Rent tekniskt så det finns andra som är mycket, mycket duktigare och allting sånt där. Men jag lyckas ändå få en glädje och en energi i det hela. Så det är väl lite grann där, ja. Tror jag. Glädje är ett nyckelord. Ja, glädje är så på ett nyckelord, ja. Hur var det att komma till Iwama? Ja, jag kommer ihåg väldigt mycket av Inagaki, och så var det faktiskt, man kommer ihåg mest, det var ens en hönsgård utanför. Hönsgård? Jag var helt bedövad. För att detta var alltså centrum i världen för aikido, var även ett aikido-centrum. Och så mitt i allsammans var det en liten runddel där med en buskar i och omgivet av hönsnät. Och där pickade ett antal höns. Och det var alltså centrum för hela budovärlden, hela aikido-världen. Om du ser på aikidons framtid, vad skulle du säga då? Ja, aikido har väl framtid, men som jag ser aikido framtid tycker jag att det är
Det måste vara Aikidon i sig själv i grunden. Den är så som en budo. Just med att den är tävlingsriktad. Det bildar en världsåskådning som står vid sidan av religioner och liknande. Så fokuserar på det goda och det konstruktiva. Gemenskap och så vidare. Men det är inte det mesigt goda, utan det är den krigarens godhet som man har svärd som symbol för. Att svärd är ett maktmedel, men man måste då samtidigt lära sig ha ansvar för maktmedel då. Idag så ser vi en nedgång när det är antalet utövare, inte minst bland de yngre generationerna. Mm. Har du några tankar runt det och hur man skulle kunna ändra en sån trend? Ja, ändå vet jag inte, men jag tror att en stor orsak är att vi har lever en tidsanda nu som givetvis då är neoliberalt, individuellt inriktad. Va? Och som också bygger på tävling och prestation, korta prestationer. Och det är inte det som kännetecknar precis Aikido, utan det tar rätt lång tid. Men Aikido har ju det gemensamt med konstnärskap kan man säga. Så det tar tid och det blir aldrig färdigt, det kommer aldrig fram till slutmålet egentligen. Utan det är alltid en resa, en prövning. Och det var det som är skärmen också, Michael, som livet i sig. Vad har man för nytta av Aikido i sitt dagliga liv om man vill investera i och börja träna? Aikido är så värdefullt därför att det är identitetsskapande. Det är ledaregenskaper det handlar om. Va? Och inte då att bli så duktig med svärd kanske och slå ihjäl folk, utan mer att kunna hantera sig själv i motgång och att kunna leda folk i motgångar. Va? Det är väl det som egentligen är det hela vikten med budo och Aikido. Är det någonting som du vill tillägga, som du vill säga som har betydelse? Ja, jag gillar råttor. Nej. Ja, du får. Ja, det kommer du med nu. Ja, men det var så långt innan svans och sånt här. Mm. Jag försökte vara en snäll människa, en snäll och bra människa. Sen är jag väldigt stolt över att ha barn som är trevliga, glada, goda, framgångsrika, som med råge överträffar sin gamla pappa.